Uppgift nummer 6. Sabina har gjort en ritning över sin drömlägenhet. Sängen som är 2 meter lång i verkligheten är 2 centimeter lång på ritningen. Vilken skala är ritningen gjord? Så har vi bilden och verkligheten. Och då har vi 2 centimeter här på bilden och det är 2 meter eller 200 centimeter i verkligheten. Så om vi dividerar båda led med 2 centimeter så får vi 1 till 100. Så skalan är 1 till 100.